Hej allesammans och välkomna till Hantverk och DIY med Polyropes. Idag ska vi göra ett makramearmband med polyesterrep. Och idag använder jag mig av orange och vi har detta i flera olika färger. Och det du behöver då är ett polyesterrep som du gör två bitar som är cirka 40 cm. Och sen så gör du två bitar som är cirka 100 cm. Och till det behöver du en sax och tejp och också en tändare. Vi börjar med att ta alla tre trådar och göra en knut. Och knuten ska börja cirka 7 cm från änden. Sådär. Och sen tar du en tejpbit och sätta fast den mot bordet. Så där. Sen delar vi på dem så här, så du har de två längre på sidorna. Och den kortare ska du också sätta en tejpbit lite längre ner. Så där. Och det du börjar med är att ta antingen vänster eller höger. Nu börjar vi med vänster. Och så lägger du den som en fyra. Och då ska repet ligga över mittenrepet och under högertråden. Så den här lägger vi så. Och sen tar vi högertråden och trär i under mittentråden. Och så kommer den igenom och över vänstertråden och igenom den här ögglan som har bildats. Och så drar du bara i ändarna så bildar den en knut. Kan man dra åt lite. Så. Och sen är det bara att göra samma sak på andra sidan. Då börjar vi med höger först. Och då gör vi en bakåtvänd fyra, spegelvänd. Och sen, och den ligger då över här. Och ska den ligga under den vänstra. Och då tar vi den vänstra. In igenom. Under. Och över. Och igenom ögglan där. Och så drar vi ändarna. Och då har en till knut bildats. Och så fortsätter du så här. Och kör vänster, höger, vänster, höger. Tills du har fått önskad längd på ditt armband. Så en fyra och in genom ögglan och dra. Se till så att mittentråden ligger ner mot bordet så att den inte ligger helt sladdrig. För annars kommer armbandet bli vridet. Och det vill vi inte. Sådär, och när du tror att du är nöjd med längden så kan man alltid ta bort tejpen och mäta på handleden och se om det är så långt som man vill ha det. Ja, jag behöver nog göra någon till. Det var lite för kort. Då är det bara att börja igen. Nu får jag fan vara klar alltså.
Så där, då känner jag mig klar. Så då tar vi bort tejpen. Och så är det viktigt att du drar åt ganska hårt på den sista knuten här. Och så ska vi klippa de här ändarna. Så, och för att inte så här ska gå upp så bränner jag ändarna. Trycker till lite så att det stenar. Sådär någonting. Och då lirkar vi upp knuten. Och så kan man dra åt ändarna på den här sidan med så att de håller sig på plats. Och så gör du samma sak på denna sidan. Så där. Och nästa steg är att göra själva låset. Och vi ska då göra ett justerbart lås. Så då tar du ändarna och så lägger du dem jämsides med varandra så här. Och så tejpar du ner det på bordet. Så där. Och så här också, så att de ligger längs med bordet så här. Så, och då tar du det repet som du har kvar, som vi klippte i början. Och så trär du det under de två trådarna. Så att den ligger på mitten. Och sen så gör du likadant som innan. Då gör du 4 stycken hela makraméknutar. Ja, det är exakt samma teknik som innan. Se till att inte göra knutarna för hårt, för annars kommer det inte gå att röra på, och det är ju det vi vill. Så där. När du har gjort sista knuten så tar du loss tejpbitarna. Bara känna på den så att den går att röra på. Så jag har inte dragit för hårt. Men sen drar du ändå lite hårt i den sista där bara så att den sitter på plats. Och sen gör du samma sak som innan. Du klipper de här trådarna igen och bränner änden. Och så bränner vi ändarna. Där, då var låset klart. Så kan ni dra ihop det så här och så gör vi knutar på ändarna. Så,
då har du gjort ett armband som är orange. Och vi har ju denna i flera olika färger, så du måste inte just göra orange. Och sen finns det även paracordlina, så du också kan göra sådana här armband med. Ja, så enkelt var det. Lycka till allihopa!